Vet ni vad jag tycker? Nej. Vet ni vad jag tycker? Jag tycker att det råder en nedran stor orättvisa bland djurvisorna. Det råder en nedran stor orättvisa bland djurvisorna. En del djur, de får hur mycket visor de vill, va? Under det att andra inte får någonting alls. Jag tycker inte detta är rättvist. Jag tycker detta är diskriminerande. Så jag av alla människor har gått in i tråa. Jag har joinat tråa. Tonal rättvisa åt animalerna. Vi inom tråa, vi vill att alla djur, både människor och djur ska ha varsin lilla visa. Vi inom tråa vill att både människor och djur ska ha varsin lilla visa, framförallt djuren. Vi skriver visor om såna här djur som passar oss. Trulsiga små mopsar och gullenufsiga nallebjörnar. Under det att de här som inte passar oss så jädrans bra, de får inte ett filipipp en gång. Men vad har de gjort Alice Tegnér för ont? Nej, jag tycker det här är nedrans orättvis. Så jag ska be att få sjunga ett par små rättvisor för er. Med början nu. Lille Tvigge Tvestjärt, sov i mormors öra. In där kom ett finger, för att göra kille, kille, kill. Men örats gång var allt för lång och fingret allt för kort. För varje litet kille, kille, kill drog sig Tvigge längre bort. De här i luften då? Alla fåglar, jag menar inte småfåglar, jag menar inte pipar och mesar och sådana. De har hur mycket visor de vill. Under det att de här lite större, svårmodiga sakerna som fladdrar långsamt så här, eller bara sitter och ser lite allmänglåmigt trista ut, de har ingenting alls. Nej, vad är det som säger att de inte är nedrans besvikna över den totala bristen på musikalisk uppvaktning? Jag går att reparera detta. Stackars Acke Askan, han fick aldrig vara med. Satt och grät med lilla kära gam, huvudet på sned. Tyckte livet mest bestod av ruffelsvek och båg. Hans värld låg i kras. Inga kalas, inte ett as så långt det röda lilla ögat såg. Och stackars Acke Askan fick ej smaka gnu som jägaren sköt. Kompisarna, de satt där asberusade och njöt. Själv förträngde Acke tanken att han var för svag. Han såg bort från menyn och sa med ett fryn: när ska de lära sig kadaverdisciplin som jag? Ja, det var vi.